God morgon, det är lördag den 20-någonting augusti. Jag har precis vaknat, klockan är typ 10. Jag har faktiskt sovit på soffan. Och varför då? Jo, Sam i den lilla rackan, han valde att pissa i sängen för några dagar sedan. Så att jag känner inte riktigt att jag kan använda det täcket längre. För att det har hänt fler än en gång. Så nu slängs det täcket. Jag har beställt ett nytt ifrån ett märke som heter Milenotti. Jag beställde det på Royal Design och det ska tydligen vara något utöver det vanliga. Så att det här är liksom bara ett fint överkast på den här sängen just nu. Så därför sover jag på soffan, men det gör ingenting. För att mina soffor är ju totalt magiska. Så pass magiska att hundarna har legat kvar. Jag har faktiskt varit vaken i typ en timme och kollat YouTube och sånt. Men de ligger kvar och sover. Vi somnade i natt framför Gossip Girl. Jag har gått in i någon ny period av att bli besatt av Gossip Girl, så jag ser om alla säsonger. Och nu vill Sammy såklart att jag ska klia dig. Vill du det? God morgon. God morgon. Hur mår du då, Dino? Va? Hur mår du? Har de saknat er? Har de saknat er? Ja. Vi ska ta en promenad nu. Och sen så ska vi faktiskt spela in den här house touren till er. Och jag är så svullen. Alltså, mitt ansikte blir verkligen svullet på morgnarna. Så jag behöver egentligen verkligen inte äta socker och dairy på kvällen innan jag ska gå och lägga mig. För då vaknar jag inte upp lika svullet. Och dricka väldigt, väldigt, väldigt mycket vatten. Men i alla fall, promenad. Sen kommer Lovisa hit och då ska vi spela in house touren. Sen ska vi hänga med Lovisa och Lukas idag. Jag vet inte om Lukas är med under dagen, men Lovisa ska köpa sin första Chanel. Och sen är det utgång ikväll. Så är det med det. Så är det med det. Sammy måste man hålla så här. Annars kan det ske en olycka. Redan i trappuppgången. Mm, han är inte så här jättebra uppfostrad av mig. Det tar jag på mig. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart. Det blir bara kortare promenader på morgonen för att jag vill också dra igång med min dag. Men drömmen är i framtiden att jag ska bli morgonpigg. Och börja ta mig ut på en timmas promenader. Så både jag får min promenad. Och så att hundarna får den här motionen de kanske också behöver. För att starta dagen med. En annan grej som börjar hända i lägenheten. Inte för att jag har nämnt det första. Men det är att mina plagg börjar försvinna. De kan ligga här på min säng. Och sen typ några timmar senare så är de bara väck. Jag har en kavaj som är alltså det snyggaste jag sett. Den är bara helt borta. Alltså jag har ingen aning vart den är. Och min nya vita siden morgonrock, eller om man ska säga. Den är också bara helt borta. Och jag vet att jag la den på sängen. Men vart fan är den nu? Så det är det jag skulle leta efter, för det är varmt i den här lägenheten. Varmt som fan. Så jag måste för det första öppna alla fönster. Här är min för övrigt väldigt mysiga innergård. Ska vi tända köket? God morgon, köket. Vad blir det till frukost idag? Ska ni ha frukost? Ja, ska ni ha frukost? Nej. Kom! Jag hoppas att ni äter den här maten då. Salmon and potato. Där nere har vi nämligen hundskålen. Med bara en liten del av alla saker till hundarna. De har en helt till kartong med koppel och tröjor och bajspåsar och mer mat och allting. Ännu mer mat och ännu mer mat till hundarna. Ja, är väl jag vuxen va? Och i den ligger allt jag upplevt. Allt från mina första diffusa minnen av att jag och farfar planterar potatis på baksidan av huset i Åkersberga. Min första skoldag med Emil-skjortan som sticks. Allt fram till nu har ägt rum i min hjärna.
I det ögonblicket inser jag. Alltså, jag är så sen på bollen, men jag lyssnar på Anders Hansen först nu. Så här, 2 månader efter hans sommarprat. Jag har ju faktiskt inte lyssnat på ett enda sommarprat i år. Jag har bara lyssnat på Jill Jonsson, tror det eller ej. Men nu ska jag lyssna på Anders Hansen eftersom att alla pratar om att det var så, så bra. Och faktiskt igår så lyssnade jag tillbaka på mitt sommarprat förra året som jag gjorde. Och fy fan. Alltså fy fan. När jag pratar, det låter liksom inget bra. Min svenska var typ inte så bra. Alltså jag är stolt över det och jag minns då att jag var väldigt stolt över det. Så jag kommer aldrig ta ifrån mig det. Men hade jag skrivit det idag så hade det klart varit bättre. Men man ska aldrig blicka tillbaka och ångra sig. Det ska man aldrig göra. Men ja, i alla fall. Nu blir det turkisk yoghurt med lite banan och granola och honung. Laktosfri yoghurt. Då jag har fått reda på att jag är laktosintolerant. En banan. Som jag har fått reda på att jag har väldigt svårt att äta. Jag har gjort en sån här hälsokontroll, jag vet inte om jag sa det i min senaste video för 18 år sedan. Men, och då fick jag ju reda på vad mina tarmar har svårt att ta upp och montera ner eller vad det heter. För att jag har ju känslig mage och säkert IBS, det ska jag också kolla. Och då var banan högst. Jag ska absolut inte äta banan ofta. Men jag har inte ätit banan på hela sommaren, så nu får jag börja äta det typ 2 gånger i veckan igen. Så det är skönt, för jag älskar banan. Favoriten. Den här och Katrin Sutemerskas alla müslin är favoriten. Färdigt! Första gången jag äter vid mitt matbord. Jag har inte fått mina matstolar än. De kommer om typ 2 veckor. Nu har jag beställt allt i lägenheten från nätet. Förutom sofforna och lampan som är från, oj, som är från Dis. Och jag går in i Dis-butiken hela tiden för att den ligger mitt på, mitt inne i stan där mitt kontor är. Och typ små grejer från Zara Home. Men annars är allt beställt från nätet. Om ni såg förra videon så vet ni också att i den videon nedanför är allting länkat. Alltså, alla möbler och sånt. Gott. Vad gör ni? Vad gör ni? Nu är de igång. Ja. Det här var ju alltså hela anledningen till att vi ville skaffa Sammy. Så att Dino fick någon att leka med. Men nu är det ju kul för dem båda. Nu måste jag lägga det här i diskmaskinen. Och städa lägenheten. Dammsuga så att det ser fint ut när ni... I förra video. Då kör vi. Okej, har jag fokus? Nu är vi klara. Vi har spelat in videon och ja, ni vet ju hur länge den videon var. Men jag har ju så tydligen så mycket att säga om den här lägenheten. Nu ska jag springa till, jag har på mig, det här är bara skönt. Jag älskar att köpa siden nattlinnen och så har jag kavajer över det. Eller så här koftor över det. Eller så har jag jackor över det. Det är liksom min höststil. Nu ska vi i alla fall till Systembolaget. För att planen är som denna. Att jag, Lovisa och Luca ska ut ikväll och vi ska förkröka hos mig. Så jag ska till Systemet, köpa alkohol. Och sen ska jag sätta mig på ett kontor och skicka över alla filerna till Linn. Som klipper min YouTube. De här videosarna. Kolla in mina nya pukes. Sist på bollen. Men jävlar vad förtjänt. Yeah.
hemma igen. Jag gick och handla lite mat. Dels för att Lukas och Lovisa gillar godis och sånt till ikväll. Min mamma är hemma. Ja, vad jag då? Jag tänkte visa er vad jag köpte. Alltså, jag bor ju precis bredvid Sveriges dyraste matbutik. Alltså, den är utsedd till det, så det är no joke. Just det, sen var jag på systemet. Men jag lämnade ner Lovisas bil. Så att vi har lite vodka soda. Och då självklart också massa lime. Och sen så köpte jag en baguette. Ifall Lovisa vill ha ikväll. Och ifall jag är bakis imorgon. Om de vill ha chips. Är inte jag en trevlig värld? Och massvis med godis. Jag har aldrig köpt så här mycket godis. Någonsin. När jag köper godis så brukar jag gå på typ 8 kronor. Max. Hundben. Måste hundarna alltid ha. En melon. Köpte 3 av mina favoritostar. Och det är Comté, det är Gruyère och manchegoost. Vill du göra mig glad, då köper du de här 3 ostarna. Och sen så köpte jag lite choklad som jag gillar att ha i kylen. Och det är den här Coco. Det är Mars. Och det är Bearbells. Det här har jag alltid i kylen. Antingen till mig eller till gäster. Gräddfil. Kokt skinka och mini köttbullar till mig och hunden. Mm, alltså oh my god. Mini köttbullar. Uff, det var sitta. Sitt. Alltså för fan vad gott. Ja. Det är väl jag en bra mamma. Nej, de brukar inte få. De brukar få bra hundgodis. Men ibland får man lyxa till det till hundarna. Med alla våra liggpodden i lurarna ska vi nu gå på en promenad. Det var därför jag gick hem. Och emellanåt så handlade jag. För att de här hundarna måste gå på promenad. Och det här är det sköna med att jag nu bor in i stan. För att då kan jag lämna hundarna, gå och rasta dem och sen fortsätta gå på stan. Vet inte om jag kommer att hinna med att kolla på när Lovisa köper sin första Chanel. Vi får se. Men hundarna kommer ju före ett köp på Chanel. Det gör de ju. Jag bytte om. För att jag har börjat, alltså, jag vet inte vad det med. Nej. Vad har jag spilt? Jag har börjat typ inte tvättas, men jag är så varm. Jag vet inte. Någonting har hänt. Jag är inte gravid. Jag har inte ägglossning. Jag har inte mens. Klimakteriet då kanske. Men så jag har tvungen att sätta på mig någonting annat än en varm stickad tröja. Och det förblir det här. Fortfarande varmt, men what to do liksom. Nu går vi till Chanel. Hur känns det då? Första? Första men inte sista. Vill du berätta vad du har köpt för något? Jag har ju köpt hypsväska då. Du köpte min ryggsäck fast svart? I svart. Jag har ju lånat till ett tag och jag... Är det nu du ska lägga upp en Instagram-bild när du bär påsen och... Ja, just det. Gud vad du matchar. Hade du planerat outfiten till att matcha påsen? Nej. Vad bär det av nu då? Urban är ditåt. Ska gänget in på Urban Outfitters. Blir det succé? Ja, det blir väl alltid här, eller? Succé? Alltså, min jeansjacka stinker så mycket så att jag skäms när jag står här. Nej, men snälla. Alltså, morgon, Andrea. Uff, är det det värsta här? Det är inte jag, det är jackan. Min jacka luktade så mycket så att jag satte på mig denna direkt. Så bra. Vad händer nu då, gänget? Nu ska vi på stationen. Ja, det är så. Gud, det här är ju så inte jag att bestämma att man ska gå och fota content. Det är ju, jag kör inte av sånt. Men visst, vi kör. Eller ni kör. Så hur går det till alltså? Ni sätter på er kläder. Ni bokar en dejt. Och så ni åker någonstans. Och så fotar ni. Exakt. Så först måste man leta upp locations. Och om man ser någon gång så här på dagen så bara, åh, men det här är fint, så kan man fota. Mm. Kommer man ihåg det. Just det. Så, och hur posar ni liksom? Hur var en standard post, Borge? Du står så. Så. Ja, och Borge?
Nej, lägg av. Jag är på riktigt hur du gör. Efter alla kan göra det på beställning, mamma. Du får filma bakom kulisserna liksom. Okej. Okay. Så här. Jag står inte så. Nej men gud, okej. Okay. Gå lite då. Ställ dig som att du går. Nej men det här är pinsamt. Och skäms inte dig. För vem? Det är vi tre. Men för er själva. Det är vi tre. Fy fan. Så fin ju. Jättefin, kör. Jag skäms så mycket. Vill du att han ska kolla bort, ja, eller? Ja, kolla bort. Kändes det där då? Åt helvete, alltså såhär, okej, bilden blev ju helt okej. Men jag skäms bara. Jag skäms. Och jag skäms. Alltså, vi ska se Lovisa hon så. När vi var i Paris, var du så sur? Så bra ju. Alltså, det så var du så arg så blev vi nästan osamt. Nej, alltså, jag blev arg på riktigt, helt sjukt. Men jag blev på mig och Alice. Ja, på dig Alice. För att Alice stod så här. Typ en timme. Och Lovisa stod. Alltså jag fick bara så här. Oh my god, vad gör ni? Men det är, ni får bra bilder. Ni, det är liksom, ni är content creators. Jag är inte det. Du är entrepreneur. Jag står. Nu ska Lucas ta selfies. Så det är det som sker just nu. Och nu ska Lovisa ta bilderna. Och de ska ta bilder på varandra sen och sen får vi gå hem. Succé. Men ska vi börja ta en bild om dem? Ja, jättebra. Klädproblem? Ja, alltså när man inte har någon belysning i sin lägenhet och man inte ser allt och man har inte packat in i garderoben. Alltså, och det är typ hälften av mina kläder är bara borta. Vad ska jag över? Alla försöker hjälpa Bibs och hitta plagg. Lukas, ta fram stylisthänderna nu. Ja men det är du och någon känner som att det är du som... Han har gått stylistutbildning. Det ska jag behöva göra, kan jag säga. Succé. Oj. Sån fest. Vi har ju helt glömt bort att vlogga. Men det är nog för det bättre. Är vi klockan 7 på morgonen? Ja. Har väl vi pyjamas på oss? Så gott. Ska du inte visa din avsmygningsrutin? När jag är på kalurven. Det finns två utvägar. Ett, inte sminka av sig. Jag går inte med. Jag har inte med. Hur mår vi? Vi mår bra! Nej men vadå, jag mår. Oj, mitt skratt. Jag filmade ändå lite på hål. Vi filmade när vi kom hem också. Gjorde vi? Va? Minns ingenting. Klockan är 12:30. Jag mår verkligen inte bra så att säga. Men det är en god succé någonstans. Vi ska till Nyko snart. Nu bär det av till Nyko. Nyko Catcher. Jag tror att jag är på Nyko. Alltså nu är det ju sommar igen. Ja gud. Jag tror att jag är på Nyko minst 5 dagar i veckan. Men gud, kan det sluta vara ljust liksom. Går kvällen var kul. Men nu är det liksom världens bästa väder. Vi är bakfulla. Och jag älskar såna här dagar. Jag sa det förut, ni måste ha varit syskon i ett annat liv. Ni förstår inte den här relationen de två har. Berätta mer. Den är bara väldigt nära och bråkig och kärlek. Skål. Skål. Oj, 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 förlåt. Hur äckligt är ut nu? Som patient. Okej, okay. Hej och välkomna till kvällen. Här är vårt snacksbord. Parmesanchips, popcorn, noblesse. Och lite popcorn. Cola och lite popcorn. Alltså så skabbigt bord. Ja men vad fan, vi är bakfulla. Den här lägenheten är alltid top notch. Ja faktiskt. Nu är den inte det. Så får det vara. Och nu? Lovisa har beställt mat. Här är det, oh jävlar vad mycket. Mm.
Quesadilla. Och jag beställde en tacosallad. Så dumt att man äter snacks innan man ska äta mat. Alltså, men jag kan ju inte ens äta, alltså, dricka läsk innan jag äter. Du blir mätt på läsk, ja. Är det här sallad? Oh, jävlar. Men var det... Oj, vad gott. Ja, där är såsarna. Okej, succé. Mm. Nu blir det YouTube. Ja, det får man inte göra. Nej, men det är filtar. Mm, bra. Hur segt att första gången kvällen som jag ska ha kompisar över så spiller jag på min helt nya soffa. Så att den här måste inte ske. Just det, Lovisa! Ni får inte glömma det imorgon. Men nu är klockan 10:30. House-touren ligger ute äntligen. Jag ligger och kollar på YouTube. Lovisa ligger inne i mitt sovrum och beställer klänningar till Melinas bröllop som är from the day after. Min kamera dog när jag satt när jag satt där igår kväll och pratade med er. Det skulle säga var att Lovisa är inbjuden officiellt till Melina och Jakobs bröllop som är nästa vecka i Palma. Vi åker dit nu på söndag, vilket ska bli så himla roligt. Jag ska avsluta vloggen här nu dock. Men vill ni se vad jag har för mig idag, dagen efter, så får ni lova att inte glömma att prenumerera på kanalen. Då får ni se vad jag been up to today. Och just den här veckan så kommer det komma ut väldigt mycket videos. Och det är min plan framöver varje vecka. Väldigt mycket videos. Men jag måste tacka för mig. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att likea videor om ni tyckte om den. Och än en gång, tack för alla fina kommentarer överallt. Tack för att ni stöttar, supportar och för att ni är bäst. Det känns som att jag har någonting runt munnen. Upload your love, ja? Vi ses i nästa video.